Hej! Det är lugnt, alla gör det. Vad heter du? Emma. Emma? Johansson. Och varifrån kommer Emma Johansson? Malmö. På Malmö. Vad tänker du sjunga för oss? The Climb med Miley Cyrus. Okej. Varsågod. Känns allt okej? Vill du att vi ska göra någonting eller? Nej, jag måste klara detta. Jag har väntat hur länge som helst idag, så det är dags. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you'll never reach it. Every move I'm making, every step I take feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying. I gotta keep my head held high. 'Cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. Emma, det gick bra. Det var inte så farligt i alla fall, var det inte? Jag blir lite hes. Det är alldeles för nervös. Det är hela livet framför Emma och det är jättesött. Men måste bygga upp det först. Men nu har du tagit det första steget som Anders sa. Tack. Nu är det bara upp, nu är det bara uppåt härifrån. Okay. Tack ska du ha. Okej. Okay. Skärmtroll, kom igen. Vi syns nästa år. Ja, hej då. Hej då.